En dag som denna, då jag har en bakfyllig ångest värd att prata om. Det här är den. Liv och Fredrik, kända från På spåret bland annat, sitter här inne på Bokia, en av många kedjor, och signerar böcker. Torgen, det har man nämligen. Välkomna fram. Var det tysken, en dansk Nobelman som satt på en öde ö, och så kom det en ande dit och sa att nu får ni önska er vad ni vill. Och då sa tysken, jag önskar mig ett flygplan, och så flög han hem. Och så sa dansken, jag önskar mig ett skepp, så åker jag hem. Och så gjorde han det. Och sen satt Nobelman ensam kvar och sa, det blev så tråkigt här utan dem, så jag önskar att de kommer tillbaka. Tada! Ja. Ja, det var det ändå. En skrattare. Va? En skrattare. Ja, för räcka. Vem körde er idag? En tjej som heter Johanna som är här någonstans. Som ska, ska ta bild på så det. Facit läggs ut på bloggen också. Hallå, det här är Filip Hammar, Martins personliga sekreterare sedan exakt 2 veckor. Martin är i Dubai på business trip. Hallå. Han tar helst av allt emot sms. Lämna också ett meddelande om det känns bättre. Så hör han väl av sig om ni är viktiga för honom. Hej då! Där har vi den. Måste du tycka ett bara för att den ska få välja? Ja, det är viktigt. Ja, är det någon som vill ha en bok kanske? Det är bara att komma fram, men ni gör vad ni vill. 16.9 med Spike TV på TV. Vad tycker de säger på Fredrik, mamma? Tycker de pratar mycket? Oh, där kan filma! Clapton! Vem är det du filmar på honom? Clapton?